Pork shoulder och pork butt är då namn som finns där ute i den amerikanska barbecuen. Det är ju egentligen den svenska motsvarigheten till bröstkorgen på bogen och skuldran på bogen. De här finns än så länge inte att hitta ute i butik eller dylikt, utan man får nog säga till sin lokala slaktare och ta ut dem. I USA så tillagar man oftast pork shouldern hel med svålen för att i slutändan få en krispig svål, precis som danskarna. Man behåller gärna benet i också. Väljer man att gå barbecue kan man faktiskt ta bort svålen och så rubbar man in den. Och sen får den gå i barbecuen typ 6-10 timmar beroende på hur stor biten är och vilken temperatur du använder. När den är klar då kan man då välja att antingen skiva tjocka fina skivor som en stek eller bara ta stora nyper och dragen gris och ha i en macka till exempel med lite god barbecuesås och picklad lök. Jättegott. Tittar vi då på den andra delen från bogen heter då pork butt eller Boston butt, och namnet butt kanske lite förvirrande för att det kommer inte från bakdelen utan framdelen uppe på skuldran. Den här detaljen finns det typ ingen motsvarighet utstyckad i Sverige. Vi har kotletten som går ungefär dit och sen fortsätter den i karré. Vilket gör att den har jättemycket insprängt fett, hög i bindväv samt att den har det här bogbladet kvar. Och det är liksom en liten täll när steken är färdig att serveras så kan man slita ut den. Fördelen med de här stora detaljerna är att de blir otroligt mycket mer saftiga när man har tillagat dem. Och varför inte baka av den hel i ugn som en stek, krydda med olika örter, vitlök, citron. Alternativ gör barbecue, lite sena på, rubbar den med en god chili rub. Kör den ungefär, ja, även här, 8-12 timmar tills den är färdig. Vila en stund och sen bara riv isär den och gör en riktig pulled pork och blanda i lite god vinägerdressing.